Nu är vi redo. Färdkostningen är färd. Startar vi den här jävla vloggen nu? Ja, kör. Nu ska vi till Taupa! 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 Vad ska vi göra? Typ försöka fira jul? Ja, fira jul. Vi som är så jävla juliga av oss. Ja, 30 grader och ja, 30 skinande sol. 30 grader sol. Svårt att klaga på det. Sen blir det vidare igen för nyår, men ja. Det blir... Just nu blir det Taupa. Nu ska vi bara komma dit överlevande också. Ja, 2 timmars bilresa. Men, ja. Ja. Det löser vi nog på något sätt. Sen väntar ju en OG på oss där nere också. Det kommer imorgon. Vi har varit inne på koffeklubb och hämtat våra... Vårt stammishak. Hämtat våra traditionella apelsinlatte och apelsinkaffe. Mm. Så jävla. Skål på den. Så syns vi på den. Välkommen till Taupa, madrö! Oh. Fan, det är varmt här! Var det varmt och skönt? Ja. Det här är så jävla nice! Det här stället är 1000 gånger bättre än Hastings, för fan. Men nu ligger vi i en sjö. Utsikten här går ju fan inte att klaga på för 5 öre. För man ser ett jävla berg med snö. Så här ser man, här är fridfullt. Nu ska vi gå till vårat hostel då, dumpa alla grejer. Det var snabba 2 timmar i mitt liv att åka hit. Ja, det är jävligt fort. Kan vi bestiga? Hade öppnat bakluckan nu för fan. Fan, jag vet inte, orkar konka på den här skiten. Känner sig lite um i benen. Då har vi kommit in i vårt hostel och landat. Jag måste säga att det är ändå bra klass här, förutom att det hänger ett par trosor där. Men vad ska man göra? Det är som sköna sängar, eluttaget är bredvid sängen för en gångs skull. Taupo verkar ha rätt mycket bra och fina ställen. Mycket hike, mycket vatten, mycket att göra. Så det blir nog, jag kommer nog ha jävligt kul här tror jag faktiskt. Adde är på toaletten just nu. Så. Jag står och vloggar själv alltså. Det är jävligt skönt att vara borta från Hastings alltså. Det är ett bra ställe att hitta farmjobb och sånt. Och, men alltså det är inte roligt att vara där. Det är så sjukt tråkigt ställe. Kör! Välkomna till Micke och Andreas Taupo julspecial. Ja, välkomna. Helikopter! Som att vi inte har snö, vi har ingen jultomte, vi har ingen familj, vi har ingen julgran. Yay. Så tänkte vi dra en naturlig jacuzzi. Jag ska försöka få namnen rätt för er så jag inte... Men folk vill ha det här, de vill ha priser, de vill ha ställen, de vill ha namn. Det är gratis. Spa Thermal Park och sen hade vi tänkt att dra Hooka Falls. Riktigt helt dags äventyr nu. Det blir kul. Så när jag filmar det här, då är det den 24. Vilket är julafton. Vi firar vår svenska lilla jul nu. Så... Ja, tyck om jag är snabb eller långsam på att redigera, men när den här videon uppe är ju jul, så god jul igen. Kolla en snusdose.
Ja, men vi drar väl dit och badar och kollar på vattenfall. Det är en bra aktivitet. Så blir det här en riktigt bra jul, skulle du säga. Efter att ha krigat och köpa bärs, så visar sig att man inte får ha bärs här. Så ja, jag kan säga att vi tog med oss bärs. Jag tycker dock utsikter och sånt aldrig rättvist på kameran, men det här är fint. Det är en DJI Spark för fan. Jag vill ha! Det är ju julafton ändå. Nej, julafton, får jag köpa en drönare då? Ja. Vi ser om jag ramlar i här. Då kommer jag flyta hela vägen upp till Hauka Falls. Ja, då behöver man inte röra sig. Du, här var det folk. Det här var så lilla lögarängen för fan. Ja, hej och välkomna till Everdeesbad. Av lagliga skäl får inte jag filma, för det är för mycket barn här. Vad är det där? Tomteluva. Böj dig ner så man får se motivet. Oj. Oj. Jävlar, nu vart varm. Har du julkänslan? Ja, jag nu är det jul. Det här, vet du vad det här känns som? Nej. När man badar i en så här kall och så pissar man samtidigt. Söt fakta, det är ju gal. Det ser ut som en liten tomtenisse. Åh, helvete, känn på vad vattnet. Åh, jävlar vad konstigt det känns. Hej och välkomna Sverige. Det är jul nu. Nu är det julspecial här. Det måste vara typ 50 grader. Alla bara sitter och smygkissar där borta och här. Ingen hade vetat. Nej, det är så. Så varför tror ni att jag vloggar från min telefon? För den tog in vatten och det är inte mitt fel. Den har nött hål på... Så det är en god jul till mig, måste jag köpa en ny GoPro. Ah, ja. Testing, testing, motherfucker. Det är min förra kamera. Den skulle dö när som helst ändå. Så vet ni vad Micke gjorde då. Den tidig julklapp. Så tidigt, det är julafton. Det är julafton, så god jul på mig. Jag köpte en Hero 8. Så ingen av mina tillbehör funkar längre. Jag trodde det skulle funka. Men nu har jag jävligt mycket tillbehör. Jag har 5 batterier, jag har 3 minneskort. Så det börjar bli galet nu alltså. Snart drönar det dags alltså. Ja, bara den. För jobba en månad så vi råd med. Ja. Men nu ska vi in och köpa ris. Försöka rädda en gång. Försöka rädda 7an så jag har i alla fall 2 kameror, i alla fall inte bara ett skräp. Men in i butik. Mm. När du har vattenförstört grejer, försök att rädda skiten. Börja med att ta bort batteriet, för den kortslutar saker, det är inte bra. Ta bort luckor. Den gick inte att ta bort. Och sen bara trycker du ner den, så försöker du skopa in ris i hålen också. Knyter ihop säcken och glömmer att du ens gjorde det där. Det var allt som närst. Nu kör vi. Nu blir det vattenfall. Herre jävlar! Tappar man kameran här, då är det tack och godnatt i den. Ja. Nu hade fotografer om jag plötsligt. Jävlar vad det får. Nu är det julkänsla här va? Ja. Min jul är swag. Jag kom faktiskt i bra tid för de släpper vattnet om 10 minuter. Jag måste bara följa min lilla alv. Nu ska vi avsluta vårt fina julfirande. Elin, du är tillbaka, du är comeback. Tjena. Tjena, Andreas. Josef.
Micke. Du är tillbaka. Då ska vi göra det jag älskar att göra igen då. Klättra i berg. Se hur mycket du klagar den här videon. Det är mycket ryggproblem och andningssvårigheter jag får den här gången. Jullar ner sen i alla fall. Ja. Fan mycket du skulle tagit en vita safarihatt ju. Sån här gör mig lite nervös alltså. Men alltså jag är inte typ rädd riktigt. Men tänk bara, de är lika rädda för oss som vi är för dem. Nej, nej, de är ju fan vana. Åh, rakt i koskit. Helt ärligt, jag fick typ, alltså jag har hjärtattack. För kossor? Ja. De små söta varusarna. Åh, kolla, en kissar. Bratta, vad är positionen? Mata jämu. Jag är helt slut. Det är bara bita ihop på vad det går. Ja. Skrälla att de med långa ben mår bra. Ja, om jag dör på det här berget. Alltså jag kan lämna kvar mitt lik. Ingen behöver hämta mig. Värt mödan att gå upp och hämta mig. För fan. Jag tycker synd om att gå upp hit och hämta mig. Jävlar vad hårt. Jag vill rota det här. Jag har lägg av. Du kan inte hålla i kabeln om du hör till fonden. Nej. Men jo, jag har två händer. Vad fan ska man? Vad tror du? Tror jag kan hoppa så här? Parkour. Ja, Micke, det är ju bara gå. Ah! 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 Helvete, jag kommer glida i omma. Vad fan hände? Det är ju nice att klättra upp på dig. Hur känns det att vara nära dörren? Åh, fy fan. Tyg mig då, klättra upp. Ja, då hade det blivit en kilometer fritt fall. Du vet ju om det går bra eller inte. Det är inte riktigt. Jag antar att vi ska dit. Ja. Och hopp. Klarar jag det här? Duktig. Tack. Jag bott i det bäret sen. Va? Det är en bit då. Psyk! Frank! Åh! Gör det ut! Har vi krigat upp på toppen? Hur länge har vi gått egentligen? En och en halv timme. Hur högt har vi gått? 2598 miljoner meter. Ja! Hur har Micke? Och en nuts. Det är ju nuts. Jag gillar lite nuts. Och en nuts. Och nu den bästa biten. Ja, det blir bra. Tack så mycket. En nyckelfuga! Nej! Vad ser man? Träd nu? Aj, ah! Jävlar, där har vi Instagram-bilden. Dra en jävla svandyk. Hejdå! Akta fingrarna!
jobbigt att bli nedputtad och behöva springa upp igen. Nej, det är lugnt, ja. Oh. Nice. Hade jag ramlat hade jag gjort allt för att bara landa på huvudet, så jag säkerställde att jag fucking dör. Nej! Jag ser inte. Oj, jävla. Ska jag köra en annan teknik? Fick tag i en bra gren då. En vacker dag kommer de med. Ja. Tja. Tja. Fan vad tid ni tar på er. Det var inte jobbigt att ta sig ner. Nej, gå fortare. Aha. Aha. Åh helvete. Det går redan då. Det är plats för en till, eller? Jajamän! Det var hoppa i. Sätt dig där bak. Åh jävla, det här går inte. Hans! Tja! Oj! Sisten i... Det här kommer inte Andreas till kom. Nej, jag känner att jag kommer bara, jag kommer inte bada helt. Nice. Följarna vill se Andreas bada. Ska han bada? Nej, jag badar. Ser inte, jag badar. Det är tillräckligt.